Okej, välkommen till en video där jag spelar Roblox. Den här gången spelar jag Tower Battles. Och om du inte känner till det så kan jag kort förklara det. Det går ut på att man sätter ut olika typer av towers. Jag har en railgun, en phaser, en bil och en farm. Och man börjar med att bara ha scout. Sen kan man köpa när man vinner bättre och bättre towers. Så den här gången tänkte jag köra med farm. Och patrol, bilen alltså. Railgun. Men jag vill även ha mortar. De är ganska kraftfulla. Så går vi in på servers. Och här, jag gillar att spela 3-3, så vi kör på det. Då kan man titta på sina med- eller motspelare. Vad de har för towers. Lite statistik. Får man vänta. Starta strax. Ta lite tid att ladda in det här. Den här laddningsskärmen tycker jag också är lite lustig. 4 av 6, 5 av 6. Okej. Okay. Får vi vänta. Så kommer man hit. Så att sätta ut towers kostar pengar. Så man startar med 650. Man väljer att rösta på en karta då. Jag tycker Cyberquarters. Kul. Men jag börjar alltid med en farm. Och här är någon annan som jag vill, så jag sätter ut en bil då. Och zombiesna kommer ut ur det här hålet. Springer efter vägen. Och det går alltså ut på att hindra dem från att komma in här. Man kan uppgradera sina towers då. Så nu får jag mer pengar varje gång. När jag sätter först ut på farmen så får man 50. Nu får jag 100. Då kan man uppgradera sina andra towers. Så att patrolbilen får spikar på kofångaren. Bara vänta tills man får mer pengar. Man får mer pengar efter varje våg. Det kommer olika vågar. Det blir svårare och svårare. Zombierna kan vara snabba eller starkare. Så ha mer liv. Det är 7 och 6. Så kan jag förhoppningsvis få min railgun till slut. Men jag börjar nog med att sätta ut en mortar. Som är billigare, 800.
till ner. Så fort jag har fått 400. Eller jag uppgraderar den här istället. Det går relativt bra än så. Lite starkare, långsammare. Det man får. Ska vi också bara överleva? Men det löser sig. Det är ganska mycket ljud som ni hör efter ett tag. Jag lägger ut en marker. De kan man bara ställa upp på höjder på olika sätt. Svårare för motståndare. De har fått in några. Det är väl därför. Den matchen då.
skriva in kommando. E. Dance. Okej. Okay.